snurringångar. Då så Robin, vad är det som har hänt här? Nu har Jakob satt kroken i handen för han fick en fjuttelite torsk. Ut med krokhelvetet här nu. Har du sett det här? Så nu har jag kämpat med att trycka igenom den. Ska vi se om vi kan komma ner under rullingen. Bara dra igenom lite till. Ja. Nu är vi under rullingen. Ja. Filmar du bra nu? Ja, nu filmar jag. Det syns bra. Se där. Rattarattaraj! Fy fan. Jakob. Ja? Dagens absolut hårdaste man alltså. Fy fan. Fulaste fångsten. Jävlar min doja. Vi kör till Limhamn.